På många av landets teatrar ser arbetet lite annorlunda ut. Hur gör man när en pjäs, musikal, operauppsättning måste följa de restriktioner som gäller? Om bara några veckor så är det en ny premiär med föreställning här inne. Och ni ska nu få en inblick i hur en repetition kan gå till när regin måste korrigeras för att bli coronaanpassad. Det här är Corona i kulturen. Då börjar vi någonstans där vi slutade förra gången alltså. Ni vet ungefär hur det är. Just det, vi har faktiskt med oss en gäst idag på repetitionen. Och hon ska sitta med här och kontrollera att vi följer de restriktioner och rekommendationer som ju gäller just nu. Ja, välkommen. Men då börjar vi. Ja, förlåt, jag har glömt att sjunga upp, så är det okej att bara ta Ja, absolut, men absolut, gör det. Du behöver. Om du ska hålla på och spotta sådär, så föreslår jag att du har munskydd. Eller så går du 2 meter ifrån... Marcus. Ja, munskydd kanske blir svårt. Men då kanske Marcus, som du kan sjunga upp här i hörnet. Så. Det finns ett skynke här. Om jag bara, kan jag gå bakom? Jättebra, tack. Ja, absolut. Tack. Ja, tack. Har du handsprit och sen flöjten? Förlåt? Flöjten, har du spritat flöjten? Nej. Spritat flöjten? Nej, jag vet. Jag vet. Ni vet ungefär vart vi var förra gången när vi slutade, och jag tänker att vi tar vid där, Marcus, när du sträcker dig emot Frida. Ja, och vår lilla... Backa. Backa. 2 meters avstånd. Ja. Och så tar vi det försiktigt. När du, Marcus, ska sträcka dig efter Frida och ni ska gå över till andra sidan. Corona. Att ni istället, Marcus, då kanske tar en fot. Att jag tar hennes fot. Just det. Ja. Backa. Ja, men alltså, förlåt, men de här 2 metrarna, om jag är 1,60, så, och just din arm måste ju vara 50. Och det kan man ju räkna på, då är vi faktiskt uppe i 205. Får vi det? Ja, och då kör vi, det tar vi tycker jag, ja. Och då möts ni där, och när du tar den anken, jag tänker att om du... Covid-19. Gäller även regissör. Ja. Ingen är nu. Men om vi har 2 meter här. 2 meter måste vi. Gå. Pappa.